Ja, det var en gång två stycken paprikor. Ja. Så var ute och gick på trottoaren. Ja, här gick de. Och helt plötsligt får de syn på två stycken kompisar till dem. Det är två tomater som är ute och går. Men tjena tomaterna, hur mår ni? Ja, lite sådär. Det är ganska tråkigt faktiskt, men det är väl okej då. Ska ni med här över gatan? Vi ska över till en liten affär där. Nej, vi har ingen lust, sa tomaterna. Ja, ja, paprikorna gick över vägen. Men precis när de gick över vägen, då kom det en jättestor burk åkandes på vägen. Wow, i full fart. Men paprika hinner se det här, så de hoppar undan. Wow, vilken tur. Men burken svänger och upp på trottoaren. Men på trottoaren så står ju två tomater. Åh nej, den kommer krossa dem. Åh nej. Åh nej, vad händer? Åh nej, burken smashar tomaterna. Och det blir helt mos. Åh nej, vad är det som händer? De hamnar inuti burken. Oh, nej. Paprikorna springer fram till burken och så hej, hallå tomaterna, hur gick det för er? Ja, hallå tomaterna, hur gick det för er egentligen? Wow, hej hej, vi har det jättebra här. Det här är det bästa som kunde hänt oss. Nu kan vi simma i tomatjuice. Woohoo! Jaha, tomaterna blev jätteglada. Och sen den dagen så finns... Jaha, men nu har... Det här godnattsagan verkar nalla nila, för nu har de tydligen somnat.